God morgon. God morgon. Det är svinnervös. Men ni har ju sett stel stämning alltså. Ni har sett rubriken. Mm. Har något god morgon varit så här? Det är väldigt det att man kan skära i stämningen. Av alla avsnitt vi någonsin har gjort så har aldrig varit så nervös som är inför det här avsnittet. Och det förstår väl folk kanske varför. Eftersom här har vi ett bevis på att det funkar. Men jag har en invändning. Tänk om vårat test skulle visa att vi inte är fertila. Och att du är superfertil. Mm. Då är det ju du som ligger bakom allting. Vi ska alltså göra fertilitetstest idag. Alla tre och se hur fertila vi är. Eller om vi är det. Ja. Men grejen har ju varit så här också att vi har pratat om det här i podden. Och Kalle skulle bli första december, Jonas har ju lovet. Då är det många som har sagt till mig. Lukas, när är dags liksom? När ska du gå för idag? Och det är en väldigt känslig fråga det här. Alltså jag vet ju inte om jag är fertil eller inte. Idag är det ju upp till bevis om jag ens kan. Ja. Mm. Så, det var så vi kom in på att göra det här. För det som undrar varför i helvete gör ni det här. Ja, precis. Det är för att vi har pratat om det och diskuterat hela frågan. Och då kände vi att vi gör det. Så vi är på Nordic IVF i Göteborg. Vi kontaktade dem för några veckor sedan. Och de ville vara med på det här. Så det uppskattar vi verkligen. Ja, men och att vi har proffs också som vet exakt hur det ska gå till. Och... Vi har med Ulf som är expert, läkare. Han kommer vi träffa snart som ska förklara hur allting går till. Och sen så har vi med labbet också som kommer att gå igenom våra prover. Och sen så kommer Ulf presentera ett resultat för oss alla tre tillsammans i grupp. Och då får man se hur många miljoner spermer per milliliter man har. Vi kommer se allt. Ja, vi kommer se att det här är så spännande. Sen vet vi att det här är ett jättekänsligt ämne för många. Och att det kan bli jobbigt att titta på, men... Det känns lite som det är därför det är gött att vi gör det här också, för att såhär... Normalisera. Det är därför det är gött att vi gör detta också, för att normalisera liksom. Ja. Att det är klart man ska gå och testa sig. Och då är vi här hos dig, Uffe. Får vi säga Uffe? Det går bra. Ulf Zachrisson, vad gör du? Jag är läkare på Nordic IVF och Göteborgs kvinnoklinik. Det vi ska göra idag, är det många som gör det? Är det vanligt att göra? Nej, ja, det förekommer. Ja. Inte jättevanligt är det inte, men det förekommer. Rent generellt nu då, vi ska göra ett test. Vad är det vi kommer få reda på när vi gör det här testet? Ja, det är ett spermaprov då, kanske vi ska säga att ni ska lämna. Och då finns det olika parametrar om hur man mäter spermer. Då gör man egentligen en översiktsanalys för att se om det finns spermer till att börja med. Och sen så gör man en preparationsanalys. Ja, det finns alltså fall där det inte finns. Det finns inga spermer. Ja, men i översiktsanalysen inte hittar så är det ju ofta så att man tittar i preparationen. Preparationen är att man tar fram de bästa spermerna ni har. Ja. Och de använder man sig av dels diagnostiskt, men även om man ska göra en behandling så är det de bästa spermerna som används. Men om det skulle visa nu att det liksom inte är jättepositivt, kan det ha med någonting annat att göra, att det kanske visar sig bättre nästa vecka eller? Och det finns ju folk som roar sig med att mäta spermaprov över tid. Man tänker sig att man följer en person under en längre tid och då går det lite grann upp och ner. Och det finns faktorer som påverkar möjligheterna att bilda spermier. Det kan vara allt från läkemedel, droger, nikotin, feber. Till exempel. Man kan säga att nivån på ett prov är ofta detsamma, men det kan variera ganska mycket upp och ner. Men de flesta som kommer till oss, de har ju någon form av problematik, barnlöshetsproblematik. Och det är klart, hittar man ett nedsatt prov då så är det ofta förklaringen. Ja, okej. Och då har man ju försökt under en längre tid och har man försökt under en längre tid då har man liksom bevisat sin förmåga kan man säga. Ja, men om man är infertil, är det att man har för låg mängd spermier per milliliter då? Är det det man mäter? Bland annat. Ja. Och rörligheten. Så att det är antal bra spermier totalt och det är rörligheten, hur den rör sig. Så du kan ha massa spermier, men om inga rör på sig så är det ju inte jättebra. Så är det trögt. Men ska vi ta tag i det? Ja. Bokstavligt talat. Ja. Nu är det dags. Här inne så ska vi... Ja, vi ska göra testet. Alltså vi måste väl säga, jag tycker det är lite konstigt. Här inne har du varit... Sjukt många män. Och vi ska också. Ja. Här inne så går man in och så... rycker en lille. Och så... Ja. Vi behöver inte gå in mer på detalj. Nej, det är här inne görs testet. Nej, men vänta lite. Kan vi förklara mer? Hur gör man då? Du går in här inne. Det är så här. Du ska ha kissat innan. Du ska helst inte ha kommit på några dagar. Och sen så ska du tvätta könet. Och hela satsen ska helst komma i provröret för att det ska bli så bra resultat eller så bra test som möjligt. Ja. Alltså jag vet inte, vi har gjort så mycket saker på YouTube, men varför är vi nervösa för det här? Men... Alltså, vad har vi gjort på YouTube som man... Du vet, när vi skulle åka och överraska Kalle och han... Vi visste inte att du skulle komma.
jag är mer nervös nu. Men jag vet, vad har jag nervös för? Men det här är alltså, vi är inne på så personligt och privat. Ja, som det bara går. Det är därför jag, det är så personligt. Ja, men egentligen så är det inget, alltså så här, det här är ju fullt normalt. Mm. Bara det att vi väljer att göra det ihop med er. Mm. Men en fråga är bara, varför har de en toalett här? Det kan vara att folk brunkar. Att exakt, de tycker det tänker jag med. Så som du gör. Sten, sax, påse om vem som börjar då. Men då är det samma regler som alltid. Ja. Oj. Du är nervös. Ja, exakt. Okej då, då kör vi. Vänta. Jag kommer ta påse. Ja, jag med. Sten, sax, påse. Hard rock, hallelujah. Nu kör vi. Sten, sax, påse. Nej. Sten, sax, påse. Nej. Jo. Jo. Yes. Vad gör du att göra? Jag är sist. Du är sist? Ja. Ja, toppen. Okej. Vad vill du? Det vet jag inte. Vad vill du göra? Mitten, du får börja. Kör hårt nu. Mm, då går jag bort, grabbar. Mm, lycka till. Kalle har varit inne och han var tvungen att gå på toa när han var i provrummet. Innan jag. Och så sket han nu innan jag skulle gå in. Nej, jag i provrummet. Jag sket innan jag skulle göra mitt. Ja. Ja, så nu luktar det bajs och ditt. Nej, jag gjorde skitflash. Så du har gått in bajsat nu innan jag ska äta ett sätt. Det är ju dumt att vara nummer tre egentligen. Det är din tur. Lyckas. Lycka till. Ja, då har alla lämnat in sina prover. Så det tar ju en timme innan vi får svaret. Så att vi bobblar lite. Jag är jättenervös. Åh jävlar vad spännande det var där. Men nu blir det lite reklamavbrott här. Vi har ju ett samarbete med Revolution Race. RR. Och det är ju de kläderna vi har på. Jag kan säga det jävla tur vi har på oss dem idag när det regnar så här. Ja. Vi har gjort avsnitt ihop tidigare. Det var ju när vi var ute och vandrade i vildmarken. Mm. Ja, precis. Revolution Race är ju kända för sina färgglada friluftskläder. Mm. Och väldigt, de har ju så många bra funktioner. De är sjukt funktionella, ja. Och de är brutalt vattentäta. Alltså det man blir som ett sånt paraply liksom. Det är bara det är inte jobbigt att vara ute i det här vädret om du har rätt kläder på dig. Nej, det är väldigt klyschigt, men det är faktiskt. Ja, det är verkligen så. Ja, precis. Och det roliga är att det finns så otroligt. Ni har varit inne på deras hemsida idag. Det finns hur många olika kläder som helst för väder, vind, vatten. Fan. Jag såg en bild på deras sida. En så här lite skidbild. Det var ju ihop med den här gula jackan och de här svarta byxorna. Jag tycker det är svinnice, awesome. Jag tycker också det. Det är det som är nice, att de är ändå snygga och funktionella. Och nu så är det riktigt bra reda. Det är 20-40% rabatt på hela sortimentet. Under Black Week fram till 29 november 23.59. Klockan 23.59. Ja. Ja, klockan 23.59. Ja. 20-40% rabatt. På hela sortimentet. Ja, det är helt coolt. In och kolla, för det kommer garanterat finnas någonting som du vill ha där. Så in och kolla, så klickar du hem det. Ja. Ja. Okej. Grabbar, nu har vi ett resultat. Åh, herregud. Kommer vi kunna förstå om vi läser pappret, eller? Ja, jag kommer förklara här. Åh, herregud. Ja, men ta den som har mest först då. Eller så här. Mest, jag kan säga som så här då, att det här är hårkliveri, så att säga. Är det jämnt? Det är jämnt, det är liksom på upploppet. Någon faller möjligtvis. Är det så? Ja då, det är väldigt jämnt. Fan vad nice. Mm. Det här blir bra direkt. Jag kan börja glädja mig och säga att det är tre bra prov. Vad bra. Jonas har ett översiktsprov då. Där mäter vi först och främst volymen. Det är 3,7 milliliter. Och en koncentration på 114 miljoner per milliliter. Oj, det är mycket eller? Alltså 114 miljoner per milliliter? Ja. Åh jävlar, det är mycket tror jag. Vad är, jag har ingen aning, det låter helt sinnessjukt. Vad är liksom normalt eller snittet? Om man har över 50 miljoner totalt, 50-60, så är det ett bra översiktsprov. Och en koncentration på någonstans mellan 15 och 20 miljoner. Och det var ju 114 miljoner. Oj, herregud. Så men totalt får vi ihop 422 miljoner spermier. Men hur många, Jonas, hur mycket producerar du där inne egentligen? 420 miljoner spermier. Säger då direkt, alltså det är... Det är mycket barn i den här pungen. Sen gör vi då en preparation. Och då blir det ju lite andra siffror blir det. De allra flesta av spermierna är inte jättevassa. Av mina?
Allas. Och då har du 34,4 miljoner, 100% rörliga och en rörlighet på 2,5. Och har man en rörlighet över 2 är det bra rörlighet. Har du 1 miljon bra spermier så är det ett bra spermaprov. Hur många hade jag, sa du? 34,4. Miljoner? Du kan bli donator. Kan jag det? Mm. Oj. Så det är ungefär en tiondel som är bra då. Ja, men sen kan vi gå vidare här då. Det är väldigt jämnt måste jag säga. Vi tar Kalle. Mm. Du presterar precis lika bra som Jonas i volym. Du har lite lägre total, eller koncentration, därigenom också lite lägre totalantal. Du har 86 miljoner per milliliter och totalt 319 miljoner spermier. Du får 20 miljoner när man preparerat, tagit bort skräpet. 98% rör sig och har till och med lite bättre rörlighet, 2,75 i en 4-gradig skala. Och det är ett jättebra prov när det gäller rörlighet. Så det är bra. Det känns väldigt skönt ju. Ja, det är helt fantastiskt. Ja just det, var det? Jonas är ju farsa, jag ska ju bli farsa. Mm. Då är det vi säkert då. Lukas, han hade lite prestationsångest då. Men du hade 2,8 milliliter. Ja. Som det är ändå 3 milliliter, det är ett bra prov. Men det var lite mindre volym. Du har 139 miljoner per milliter, vilket jag tror nästan högst. Var det det? Ja, det var till och med högst vad gäller det. Mm. Och du får ihop 389 miljoner spermier. Och när man preparerar fram så är det 19 miljoner och med rörlighet på 2,5. Det är också ett jättebra spermaprov. Ja, så det 19 var miljoner, det var de riktigt fina. De rörliga, ja. Eller fina. Hur många hade ni? Hade 30 något här? 34 hade jag. Ja, ja. 34, 20, 19,2. Det är, i princip är de här spermaproven lika bra skulle jag säga. Men vad är det viktigaste? Är det rörligheten på dem? Eller är det... Alltså det är både och. Det är en, man kan säga att det är en semi-kvalitativ, kvantitativ analys när det gäller just den här preparationen. Då. Man behöver ha ett visst antal som rör sig med en viss grad. Alltså över 2 brukar vi säga. Och där var vi alla över? Alla var över det. Och man ska ha över 1 miljon för att man ska ha en chans till god befall. Oj, men då är... Mm. Då är det toklugnt. Men sen, det här är inte svart eller vitt, utan det här är en siffra. Ja. Så, och erfarenhetsmässigt så har man mindre än 1 miljon så behöver man ofta lite hjälp. Hjälpen man har då är det ju provrörsbefruktning. Det innebär att man får hålla fast ägget och så ta enstaka spermier och sticka in dem i ägget. Mm-hmm. Så då kan man liksom kringgå den manliga faktorn. Så det, mm-hmm. det är det som är fint med modern teknik, att vi kan, när det gäller mäns infertilitet, bara vi kan få tag i spermier så kan vi ofta behandla då. Just det. Genom att hjälpa till med själva befruktningen i laboratoriet. Då kan ju vi slappna av, det är jätteskönt. Men om det är så att någon av oss hade visat nu att det inte var positivt, vad finns det för lösning då? Ja, i princip så är det ju då att man kan ju ta ett nytt prov efter 3 månader för att se. Det tar ungefär 3 månader för att nybilda spermier. Om man har haft någon sån här episod då, som vi pratar om feber, eller man checkar några mediciner. Ja. Eller, många fattar ju inte till exempel det här med testosteron. Många som bygger på gym, det är faktiskt rätt många ändå som tar testosteron. Och de fattar ju inte att de i stort sett stryper sin spermier. Ja, typ anabola. Ja. Så att då får man ju sluta med dem. Och det kan ta jättelång tid innan det kommer tillbaka. Det kan ta 1-2 år innan man får tillbaka. Om man nu får tillbaka det överhuvudtaget. Ja. Och är det som så att det fortsatt är nedsatt så kan man i så fall göra den här tekniken med provrörsbefruktning och hjälpa till. Ta ut ägg från kvinnan, hålla fast dem och sticka in spärren. Ägget är ju det viktiga. Mm. Åldern på ägget, kvinnans ålder är jätteviktig. Mm. Det är många som inte förstår att man efter 35 år faktiskt tappar fruktsamheten i just det att äggens kvalitet försämras. Men det är nog många män som inte tänker på att... Det är jättevanligt. Vi möter ju många tjejer som är kanske mellan 35 och 40 som har killar som inte har fattat det här. Att det är, man kanske har någon granne som blir gravid drygt 40 och så tror man att det är så för dem också. Men ja, att alla, det är lugnt. Alla, ja, att det är för alla så. Ja. Men så är det ju verkligen inte. Utan det är ju faktiskt ett fåtal som blir gravida över 40. Så att männen behöver mogna lite tidigare och förstå att man behöver skaffa barn lite tidigare i livet. Och att tjejernas chans till graviditet, den avtar när man närmar sig 35, 40 störtdyker den. Ja. Så att många går och tror att de har goda chanser. Att... Vi tar det sen. Ja, vi tar det sen. Ja. Jag vet inte nästa år. Ja. Det är inte alls säkert att det går nästa år. Nej. Det är ett stort problem att killarnas oförmåga att förstå detta gör att många tjejer blir infertila. Men om det är så här då, om man som kvinna känner att man vill ha barn i livet men inte just nu och man börjar bli till åren, vad kan man göra då? Om man inte har en partner så kan man ju ha med lite olika alternativ. Men vad man kan nu för tiden är att man kan frysa äggen. Och frysa äggen innebär att man tar ut äggen ungefär som i ägglossning. Man framkallar en konstgjord ägglossning då. Det är egentligen en provrörsbefruktning där man kan få fram kanske 10-15 ägg. Och de äggen kan vi då frysa. Om man säger man är 35, man har ingen partner.
då kan man, det är ungefär som att man tar med sig sin framtida partner och gör provrörsbefruktning idag. Man kan ta ut äggen, stoppa klockan på dem genom att man fryser ner dem. Och sen så har man dem liggande tills dess att man hittar sin partner. Hur känns det? Alltså Lukas, du har ingen aning. Jag är helt tagen tror jag. Jag har nog ändå gått och inbillat mig så här, man har ingen aning. Nej. Men det finns ju något som har sagt i mig att nej, men det går nog inte. För jag har aldrig fått bevis på att det går liksom. Exakt så kände jag innan Sanna blev gravid. Men jag blev jätteglad. Du har ju pratat mycket om det här. Ja. Du har ju verkligen varit nervös. Och ja, men sen också blev jag så jävla stressad när alla pressar, du vet. Ja, ja. Det behöver inte vara några som har kommenterat på Instagram eller sådär. Det kan vara familj också som frågar. Mm. Så det är jävligt skönt att få ett resultat liksom. Men en sista fråga, Ulf. När är det dags att kontakta er till exempel, eller att man ska bestämma sig för att göra en utredning? När vet man, eller hur vet man det, att man behöver göra det? Ja, i princip så är det ju så att det är tjejens ålder som styr där också mycket. I tjejen under 35 så brukar vi säga att ett års försök, om man har haft liksom regelbundet samliv utan skydd i ett års tid med syfte att skaffa barn. Har det inte funkat på ett år så kommer man med sin partner, och man kommer alltid tillsammans med partnern och utreds. Om tjejen är över 35 så är det bra om man kommer lite tidigare. Då får man komma efter ett halvt år och göra utredningen. Så att man inte tappar den här värdefulla tiden. Ja, det, just det. Mm. Och det kan också vara någonting att tänka på. De som är närmast 35, om de har tänkt sig mer än ett barn. Och de flesta har kanske inte tänkt den tanken. Men om man har tänkt sig mer än ett barn, då ska man ju vara lite på tå. För att får man ett barn spontant vid 35, så helt plötsligt är man 37, 38, 39 när man ska ha nästa barn. Mm. Då kan man göra en liten embryobank, finns det möjlighet att göra. Man kan lägga upp embryo i frysen för att kunna öka chansen att få syskon sen, eftersom man kan stanna klockan på dem. Så då kan man få sitt 35-åriga embryo när man är 40 till exempel. Mm. Och då har man samma chans när man var 35. Stort tack Ulf att du ville vara med och hjälpa oss idag. Mm. Verkligen. Det här blev ju ett lite annorlunda avsnitt måste man ändå säga. Det är nog det mest seriösa vi någonsin gjort. Personliga i alla fall. Mest personliga och seriösa. Ja, det var bra. Och tack Nordic IVF. Mm. Vad är det hemsidan? Det är www.nordicivf.se. Mm. Ja, där har ni mer info. Ja. Vi lägger länk i beskrivningen också. Ja. Ifall ni har funderingar och sånt. Bra. Men ha det så bra och prenumerera och likea det här avsnittet. Ja. Gör det. Så får vi se om vi hittar på i nästa. Ja.